Tjena, och välkomna tillbaka till en ny Minecraft Sveriges video. Jag kör med Hampus och sätter den i Soria. Och ja. Lagga videon för. Kista. Men varför laggar jag? Fan. Ifall inte jag får en annan kista spade. Jävlar, typ full iron. Vet du vad jag fick? Jag fick 4 diamonds. Jag kan nice. Göra diamond pants. Vad är det för något? Det är jättetrevligt. Han har ett rim. Ifall du dör så innan mig och den just så betyder det att du måste ge oss en kniv var. Ja. Jag såg det sen. Dennis, du kommer. Fast Dennis, du är inte rolig. Du är för söt, Dennis. Det är inte kul. Du gör Sandra liksom in... Alltså... Gick du? Nej, jag vill inte. Har du ett svärd? Nope, har jag inte. Hallå, det är nej till dig, Dennis. Nej, jag har den där. Jag har alla har en. Det är bara Hampus mitt av. Hampus är fattig. Ifall om det skulle komma någon monk, you know. Eller hur? Man vet. Jag har ingen svärd. Fanns ett svärd där? Ja, jag dog. Ja, det gjorde du, Hampus. Gjorde du? Nej, det gjorde han inte. Finns det tänd svärdet? Jo, här. Yes, oh! Håller min arm nu. Här, ta det här. Ta det här. För något. Åh, tack så mycket. Fan, det är sandlådan. Hallå, kom till sandlådan. Sandlådan. Ja, just det, ta din grej här. Åh, tack så mycket. Ta din grej här. Jag har redan den. Mm. Okej, Ampi, var är det någonstans? Ampus. Ja. Låt som en delfin, annars. Du klarar det, Dennis. Flyg! Vänta, hur går den låten? Flyg som en fågel. Nej, inte det. Ja, vad är ramp? Fly som jag med. Jag ska kasta ut som en fågel i skyn. Vart är ni? Fotbollsplan. Stor P! Vi är på stor P, Ampus. Jag kommer där, Elog. Nej, om du gör det så. Nej, det gjorde du inte. Han jagar mig, det är en fet... Ja. Pojke som jagar mig. Väldigt fet. Okej, kom där, vi går in här uppe. Där finns en tier 2, en 2, tier... Hjälp mig! Ja, men du är ju vid fotbollsplan. Mid, jag är vid mid! Jag ska ta min val och gå till fotbollsplan. Alltså, lag! Stanna fotbollsplan! Men jag laggar, vad fan ska jag kunna... Men inte en jävla bryr sig. Åh, bra, dönt, bra det. Dö inte Dennis. Din lilla... Men Sam, jag... Men ser du inte att jag laggar? Åh, oh, men jag... Jävla fucking dagarna. Hjälp mig, snälla. Så lämna en like, hejdå. Snälla någon, hjälp mig, snälla. Hjälp mig, jag är fokusplan, hallå. Okej. Vi är också fokusplan. Har du ett svärd, Hampus? Du är så jävla gullig. Dian! Jag ska ta min boll och gå till fotbollsplan. Han springer, jag. Gullig den med din ixo. We are triple team. Den här killen måste ha en easy random. Han kommer dö nu. Alltså, ni... En till buff och jag kan slå honom så dör han. Jaha, han dog inte. Nu kommer han dö. 100%. Han kan gå en hack, ja. Hjälp inte att fischa. Vad gör han? Snälla! Hallå, Diamond, vi kan göra dia sen. Ge mig armor. Jag måste ha lite armor. Hallå, vi kan göra dia sen. Helvete, vi kommer vinna. Ge mig Diamond, Dennis. Snälla. Jag har ingen, jag har bara en armor. Ah, okej. Okay. Jo, jag har en Diamond. Här. Tack. Ska vi gå och fixa ett dia sen till någon? Det kommer kille! Ah! Vill du dö? Nej, det vill jag inte. Vill du dö? Vänta. Jag ska ta min boll och gå till fotbollsplan. Jag håller på att aktivera mina hacks, vänta. Varför är det bara jag här och en kille med full iron där borta? Att jag fixar min hacks. Nej, jag kommer dö! Alltså, jag visste fan inte att du tycker att du tyckte såhär om mig. Jag ska bara, han är på väg! Oh my god, spring! Hur gör han? Arnors värld. Kommer han på dig, Zab? Alltså, vad fan? Nu blir han så osrädd. Do not team! Team. Vad hjälper inte att fischa? Hur hjälper det? Jag vet inte. Det boostar ju väl. Nej, men de typ blir söliga då. Ibland också. Mm. Ja, men knubben, då ska vi bli sist som Jesper. Ska du? Sam, ingen fråga dig, okej? Okay? Nej. Ro, din båt, snabb, gör mig våt. Jag ska ta min boll och gå till fotbollsplan.
Ända när jag var ute på stan, då träffade jag ett puckobarn. Vart ska du tyvärr lilla fula flan? Jag ska ta min boll och gå till fotbollsplan. Jävla låt. Den låter inte som bra. Ja, lyssna på det, jag gick fyran, det är tvåan. Alltså fan på alla de springa så jävla mycket. Så sin morsa också, någon hade frågat tre killar och alla hade smet. Kolla, nu sa han att han bara för att han äter ett guldäpple kommer han att klara sig bättre. Alltså så här, det ger dem ingen chans i livet, en sån här chans får man bara en gång i livet. Titta nu när jag kommer att knulla honom här. Vad gör du? Du bussar bort mig. Ja. Jag lade killen. Han kommer inte dö, han springer ut i sån blid. Wow! Jag hatar tjocka barn. Oj, jag har flygplan. Oj, alltså den låter så jävla hemskt egentligen. Har ni sett den där videon om typ alla flyger in i jävla? Så egentligen. Ja. Ge mig den där chestplaten, annars dödar jag dig. Jag dödar dig ifall du inte ger mig chestplaten. Vilken? Inte den där. Oh my god, okej, bra. Den där var den där du gör. Nu drar vi. Fixa ett järnsvärm. Nej, ett diamond sword. Vad fan gör du? Kommer ni, grabs? Du droppar allt på mig. Grabs, kommer ni? Jag kommer dö. Hejdå. Ja. Kom. Danmark. Danmark. Kom nu. Varför? Jag säger det, ja. Martin nu. Han på sin delfin. Är vi på vägen upp mitt? A, B, C, D, E, F, G. H, I, J, K, L, N, N, O, P, Q, R, S, T, I, V, X, Y, Z, O, Ä, H, O, Ä, H. Vart är ni? O, Ä, vi är på väg mot mitten, eller jag är i mitten. Åh, double team, ett double team. Han heter XX, Pig Lord, XX. G, L. Han måste göra snabbt, alltså det är sjukt om han inte gör det, alltså. Sluta, han puss. Nej, de går ju på mig. Gör om det, jag tror de skulle låta det vara. Vart är det Dennis? Mm. Jag ska bara fixa till mina iPhone-hållor. Han har mycket in i min fire. Så. För de som inte vet som mitt headset. För de som inte vet som mitt headset går sönder. För jag biter i den. För jag är en katt. Men, alltså jag är van vid CS. Fan vidrigt. Tycker du också på F nu håller i Sverige? Ja, nej, nej, nej. Vad heter det? Q. Q, när jag ska byta vapen. Alltså. Alltså jag kommer ju dö, jag dör ju nu. Men var är du någonstans då? Fy fan vad taskig när jag är ett HP. Var är du? Jag kommer dö nu. Du säger inte vart du är. Du säger inte vart du är. Jag har frågat er vart ni är flera gånger men jag har aldrig svarat. Mid. Men nu är han dött. Något alls. Så kommer vi att göra undercover. Nej! Det är skitnära mid. Vilket F kommer du ifrån? Jag ser er. Saf, jag är ett HP. Saf! Vart är ni? Där. Åh, helvete vad dåliga. Nej! Ett HP. Spring, jag kan hjälpa sin kompis. Backa, fan, jag kommer. Backa. Saf, du kommer dö. Ajde, Dennis. Jävlar, jag ska spela det här, alltså. Tack så mycket. I love you. Okej, släng ett skit här. Jag har en idé om hur vi måste lösa det här med deathmatch, okej? Men skjut på oss. Är vi en vän av dem? Vadå, är det bara vi kvar? Nej, det är vi ju en till. Ja, okej. Men vi löser det med jag säger. Men gala, kom nu. Jag kommer dö, riktigt. Alltså, vill du dö nu? Nej. Det du vill. Nej. Alltså, jag är bara en liten katt som du trakasserar mig för mitt fett, alltså. Nej, Dennis, nej. Dennis. Nej. Förlåt. Okej, grabbar, jag är ledsen, jag måste döda Dennis. Alltså, jag har fan tics, jag måste. Nu. Har du tics rätt för att döda honom? Hej då, Dennis. Hey. Dennis, bara så vet ni, jag kommer till dig, ska döda dig, vad så du vet. Okej. Det kanske kommer ta dig, men jag kommer döda dig. Aj, vad gör du? Jag älskar dig. Alltså, nej, mitt aim med... Alla dödar mig. Okej, visst, jag är utstött, jag går och dödar mig själv. Alltså, jag har köpt alldeles för mycket CS. Hamstad ska du... Oj, skjut inte på mig, Dennis. Jag går och dödar mig själv. Ni gillar visst inte. Alla, vad är sista? Nej, vänta, ni ska få se en rolig grej. Sluta, döda ni mig, jag blir riktigt ledsen då, jag blir riktigt ledsen. Jävla ping! Nej! Varför måste jag döda mig för? Vad har jag gjort som gör att jag blir... Du sa att du skulle döda mig. Du är för sot helt enkelt. Jag gillar stenar. Jag gillar stenar. Alltså jag kommer döda dig nu. Alltså vad är sista? Detta är jag kommer döda dig på riktigt.
Jag vill inte ta sista. Han har fyllt armarna, döda mig. Jag ska skott. Jag har hoppet. Kan döda någon? Men svensk, vart är du? Jag är ett chippa. Och du, jag trodde du dog för att jag ni ska kolla, nu ska elaka. Vänta, ja. vem ska vi kör en NVN. Vem börjar köra en NVN? Du och Sepp. Okej. Vi kör bara med svärd, inga jävla pilbåge och sånt skit. Bara svärd, inget fiskespö heller. Okej. Vi kör med den armor vi har och allting. Vi kör med det vi har. Okej. Ja, du kommer säkert Tommy, men... Du vet, afrikan... Gå till mid, NVN är mid. Okej. Det blir något deathmatch nu, son. Jag är afrikan. XX, Big Lord XX. Gå nu, sätta på. Nej, ta fram. Sätt på armor. Jag tar bara ingen armor på sig. Alltså Hampus, kommer du ihåg att jag hatar att alltid en rädda folk? Farväl. Gör du? Alltså nej, vad gör du? Kom till Hampus, nej. Aj! Den bäst slås mot alla direkt efter. Nej! Alltså Hampus, du vet att jag alltid dödar mig själv på deathmatch, va? Hur mycket hopp hade du? Tre. Hampus, du vet att jag alltid dödar mig på deathmatch, va? Jag gillar den där pisen när han började titta på varandra som att vi står bara. Ja, GG. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Jag vet att det var ganska mycket larm. Ja, tack så mycket. Ja, för... klockan är ganska mycket. Hejdå. Så grattis Dennis för den där winnen och han sack. Ja, han lade med Skype. Ja. Och tack Hampus och Dennis för att ni var med, för ni är grymt schyssta och vi spelar varandra hela tiden. Ja, och vi ska gå och lira och ses nu, så hejdå.